Temat är kyrka och kulturarv under det här med konflikt. Och jag tänkte ge några exempel från Danmark och Sverige på den problematiken. Det religiösa och det antikvariska, det kan vara i konflikt. Det kan vara så att det inte möts, att det kompletterar varandra eller kanske lever i symbios. Man kan tänka på domkyrkan i Lund. Vad gör man när man har stora anstormningar av turister? Man kanske bygger ett besökscenter som man har gjort. Vad gör man när Roskilde domkyrka blir världsarv? Ja, man tar entréavgift och sen bygger man just nu ett besökscenter in till domkyrkan. Vad gör man när det är nya behov i gudstjänsten, men det är en byggnad och inventarier som kräver antikvariska hänsyn? Vad ska man prioritera? Hur gör man när kyrkor blir övertaliga eller snällare sagt underutnyttjade och därmed öde, eventuellt överflödiga? Hur gör man om färre folk är med i kyrkan eller inte deltar i gudstjänsten när man har förflyttningar bort från landsbygden, till exempel få folk som bor ute på landsbygden på Gotland, men väldigt stora kyrkor. Och det handlar grundläggande om värderingar som ni kommer hit för. Jag ska säga så här tycker jag det är, så kommer jag inte göra det. För det handlar grundläggande om värderingar var man kan lägga olika synpunkter på detta. Men jag ska ge några exempel på i alla fall en sak. Och det är att förändringar är ingenting nytt. Och övertalighet är ingenting nytt. Och jag kanske kommer vilja hävda att förändringar är förutsättningen för bevarande. Och ibland i en diskussion inom arkeologi, museologi, så diskuterar man att det som händer på ett museum idag eller när folk åker på en turistresa, det påminner väldigt mycket om välfärder under medeltiden eller välfärder idag. Att sättet vi förhåller oss till saker på ett museum, det är som man förhåller sig till relikvier. Att prästerna som har hand om detta är som antikvarier som har hand om sina museer. Att det finns en viss likhet. Ibland säger man att det ena har ersatt det andra, men det är ju inte sant. Och i båda fallen handlar det om någonting man beskriver som bortom de ekonomiska värden. Någonting upphöjt, orörbart. Vi ska ha vita handskar när vi rör vid våra museala föremål. Det handlar om någonting som är heligt eller sakralt i båda fallen. Och då är det kanske inte så konstigt att det kan bli konflikter kring det här. Så ska man prioritera kyrkan som en kyrka eller kyrkan som en kulturarv? Jag har sett väldigt tydligt båda åsikterna. Kommer man till kyrkan så säger de självklart det är kyrkan, det är vår kyrka. Och sen kan jag läsa antikvarier som säger nej, kyrkor borde vara museer först och främst, sekundärt en kyrka. Men det är lite ovanligt att möta. Men det kan man möta. När man tänker sig en kyrka så kanske man tänker sig någonting präglat av stor kontinuitet. Och det jag vill visa här det är, nej, det är väldigt mycket förändringar. Redan på 1200-talet så ger man tillstånd till att lägga ner kyrka i Västgötland. Vid reformationen så river man 40% av sockenkyrkan i det medeltida danska området. Här i Lund enbart 2 kvar av ett 20-tal, domkyrkan och klosterkyrkan. Och generellt sett så försvann kanske 1 på 20 ute på landsbygden. Exempel, bilden ni ser, grotten här i Lund. Hur det har varit förändringar över tid. Det börjar med en liten träkyrka på ett ställe. Så blir det 2 träkyrkor på lite andra ställen. Så blir det en stor stenkyrka som genomgår många förändringar. Och som vid reformationen blir öde. Det är den som är utställd nere i Kattesund i källaren. Eller ett annat, mer vanligt exempel. Bjäresjö kyrka utanför Ystad. Den ser lite konstig ut med saker i olika färger, olika byggnadsmaterial. Så. Jo, för det är delar från olika perioder. Den har genomgått väldigt många förändringar. Går man in och tittar närmare så är det minst 10 byggnadsfaser sedan någon gång på 1000-talet med den första stenkyrkan. Och det är ofta så det är. Ombyggnad på ombyggnad. Och då är det jag vill säga, det är just de här förändringarna som gör att en kyrka har kunnat leva med
nutidiga behov som gör att den finns kvar. Men då har vi på den andra sidan antikvariska behov som ofta tänker att här ska vi bevara, alltså inte förändra. Och då har man en konflikt. Hur är det då med den här tanken kring bevarande? Och kyrkan är någonting var många olika intressen samsas. Och då tycker jag ofta det är roligt att säga att hade man ville bygga domkyrkan idag så hade man aldrig fått lov. Bygga en stor stenkyrka i Lund, aldrig i livet. Här bygger vi i trä och lågt. Men det gör man trots allt. Så när kommer det antikvariska tänkandet, när kommer bevaringstanken? Den kommer med renässansen, när man har en återblick. Och det kan beläggas i Skandinavien, kanske just här i Lund den allra första gången. Och det är ärkebiskop Björn Gunnarsson som vill inrätta ett gravkapell. Och i samband med det bygga ett nytt gravkapell in till kyrkan, in till domkyrkan. Och då tycker kung Hans att det borde han inte göra. Han borde tvärtemot restaurera kryptan. Och så blir det. Det blir ingen tillbyggnad. Det blir en restaurering av domkyrkans krypta med Adam van Dyren. Och det här sarkofagen nere i kryptan som finns idag. Men den stora förändringsperioden, det är 1800-talet. Då är det många kyrkor som rivs eller byggs ut. Det är en tid av ekonomiska möjligheter, befolkningsexpansion. Och vad händer då med de kyrkor som blir övertaliga i förändringar hvor man bygger på ett nytt ställe? De blir magasin eller de står som ruin eller de rivs. Och ett sådant tydligt exempel det är här med Marsvinsholms kyrka. Mot församlingarnas vilja så byggde man en väldigt stor kyrka bredvid Marsvinsholms slott som då invigd 1867. Och de 3 tillhörande sockenkyrkorna gick lite olika framtid till mötes. Balkåker som ni ser, den blev ruin. Koret blev gravkapell. Snorrestad blev en ruin men är sedan återuppförd. Och Skårby, den skyddade man lokalt. Så den finns fortfarande och lever vidare. Och när är det då det vänder? Ja, precis när den här stora byggnationen börjar ta slut. Kring 1910. Då vänder det. Då bygger man inte längre nya kyrkor på landsbygden. Och då har vi också bevaringstanken slå igenom. Man kan säga när den inte längre behövs. Den tanken. Då slutar man att bygga nytt. Och man slutar att riva. Så den sista skånska medeltida kyrkan man river det är Röken 1906. Och den sista stora kyrkan på landsbygden det är Marklarp som jag ska återvända till nu vid Trelleborg. Så klart bygger man vidare men då är det expansion i samband med städerna upp genom 1900-talet. Vad gör man med de här övertaliga kyrkorna när man väljer att bygga på en ny plats eller lägga ihop som vid Marsvinsholm 3 församlingar? En variant är att man flyttar den gamla kyrkan. Bosebo på kulturen, 1600-tals kyrka, köpte kulturen och flyttade dit för att komplettera deras utställning. Det tror jag aldrig hade hänt idag, för idag hade man inte släppt iväg sin gamla träkyrka från Småland till Lund. Inte, nej. Och så är det ett annat exempel som är lite häftigt bara för när man ser bilderna här. I Tyskland, i samband med att man bryter brunkol, så är det hela byar som man flyttar. Och då flyttar man en medeltida kyrka på vagn, 12 kilometer till en ny plats. Invånartal är 50, pris 3 miljoner euro, så man kan säga att det är en hög kyrkoavgift här. Och så är det här med att övertaliga kyrkor får nya funktioner. Och det förekommer på många ställen i Storbritannien, Nederländerna, Tyskland, Danmark, Sverige i lite olika utsträckning. Här tar jag olika exempel på nya funktioner. Museum, kulturhus, konferenscenter, varuhus, konstgalleri, bibliotek, bostad, kontor, diskotek,
restaurang, det ser man på bilden her, pub, gym, modevisning med catwalk midt i, moské, bostad. Og et lokalt, kanskje velkendt eksempel for jer, det er jo Wiens nye kyrka midt på øen, som blev omvandlet til et Tycho Brahe museum. Og det som karakteriserer mange af de kyrker, som på det her sættet får en ny funktion, det er, at der ingen kyrkegård omkring. Og det kan stille til lidt problem, om man har det at også tage hensyn til. Så man kan sige, at de fleste, som får en ny funktion, det er statskyrker. Og det er altså ofte frikyrker. Til eksempel i København føres der en diskussion om övertallige kyrker på det her sættet. Så det er sällan medeltidskyrkor, det er sällan ute på landsbygden. Og det er kontroversielt. Det er kontroversielt, når en kyrka skal blive til eksempel moské, for då vækker det tanker, som handler om mange saker. Flexibilitet. Man måste inte göra antingen det ena eller det andra. Det kanske finns någonting mellanlösningar. Att man kan lägga en kyrka i malpåse, behovet kan ju uppstå igen. Och då finns det källor från Skåne som säger att mer än 200 kyrkor låg öde på 1300-talet. Och det är ju väldigt många. Och därför är det frestande att säga att det är nog inte sant. Men i kölvattnet på pesten kan man tänka sig att kyrkor har ligget öde, det vill säga oanvända. Inte som ruin, men oanvända under period. Och sen är de tagit i bruk igen. Och det kan man se på några ställen att en kyrka till synes har ligget och förfallet. Och sen har man restaurerat den och tagit den i bruk igen under medeltiden. Sen är det de tillfällen hvor det händer en katastrof, en brand. Och behoven är nya, då kan man välja att reducera den befintliga byggnad. Gamla Uppsala, den består idag av en apsid, ett kor och ett östtorn, men den har tidigare varit mycket större. Men där väljer man efter brand att riva delar av den och reducera den. Eller Trönö här i Hälsingland, att man efter en katastrof inreder en kyrka enbart i en del av den tidigare kyrkan. Och sen är det den diskussion som förs ständigt omkring, kan man få mer flexibilitet i själva kyrkorummet? Kan vi få lov att ta bort de fasta bänkraderna för att använda rummet mer fritt? Hvor det kyrkliga kontra det antikvariska kan komma i motsättning till varandra. Och så kan man riva. Och jag ska sluta av här med 2 tydliga exempel som både handlar om att man valde att riva en kyrka. Den ene her, det er på Nordjylland i Danmark. En kyrka, som ursprungligen blev byggt några kilometer in i landet, men där det är en kraftig erosion av kusten. Där bygger man en ny kyrka på 20-talet, längre in i landet, i Lønstrup. Den gamla kyrkan blir öde. Och efterhand som havet gnager sig närmare och närmare, så blir det en turistattraktion. Det kommer flera 100 000 människor till den här platsen. Och det blir väl någon form av symbol på förgängligheten. Och det blir en väldigt häftig debatt om vad ska hända. Lokalt, kustsäkring. Men kusten är även naturbevaring. Där kusterosionen i sig själv är intressant. Så där står naturintressen mot kulturintressen. Kan man flytta den till ett museum? Ja, men det är ingen museum som vill ha den. För de har inte behov för det. Alltså utställa den på en friluftsmuseum som kulturen. Kan man flytta den längre in i land? Ja, men väldigt dyrt. Och skulle då bli problem igen om ett antal år. När kusten har nått dit. Så det slutar med att man tar ner den. Och man kallar det en kontrollerad nedtagning. Och det gör man väldigt noga som en arkeologisk undersökning. Och var opinionen var väldigt kritisk lokalt mot att den skulle rivas, så vände det. För det, alla hade tidigare sagt att det är inget särskilt med den här kyrkan. Den kan tas ner, den kan rivas. Men då får man fram att den tidigare har varit väldigt stor och fin, förnäm. Och man får någonting man kan vara stolt av, fast den är borta. För den finns inte längre. Nu är den helt borta. Kusten har nått i fatten. Och det sista exempel,
som var kontroversiellt och var jag var inne lite grann och se debatten på ett hörn och blev lite chockad över hur häftig debatten egentligen var. Det var Maglarp utanför Trelleborg. Man har en medeltida kyrka. Man bygger en ny stor kyrka 1908. Man överger den gamla. Den gamla fortsätter att leva. Den fortsätter som sommarkyrka. Sen väljer man att ta i bruk den gamla kyrkan igen. Och den nya tas ur bruk och börjar förfalla. Och den förfaller ganska mycket. Och församlingen ansöker om att få den riven. Länsstyrelsen säger nej. Det går ända upp till regeringsrätten där man får tillstånd att riva. Den avsakraliseras och den rivs. Och där finns en kyrkogård omkring. Och nu finns det en markering av den. Så här valde man att riva en 1900-tals kyrka. Och då kan jag sluta av med att fråga, var det rätt eller var det fel? I alla fall så gör man så. Det blev konklusionen. Och där slutar jag. Tack ska ni ha.